62,80 i en swimmingpool finns det 1000 bakterier per kubikcentimeter. Så 1000 stycken per kubikcentimeter. För varje dygn ökar antalet bakterier med 80%. Ökar med 80%. Oj. Beräkna antalet bakterier efter 4 dygn. Så A, så har vi 1000 från början. Multiplicera med 1,8. 80 om ni vill. Upphöjt till 4. Så har vi 1000. Multiplicera 1,8 upphöjt till 4. Så har vi ungefär 10 500. Cirka 10 500. Stycken. Det står här. Det är 10 498 egentligen. Eller ja, stycken. Men jag har skrivit cirka 10 500. B. Det är en situation. Det kan bli mer eller mindre än 10 498 då. De dör också. Okej. B. Skriv en matematisk modell som beskriver hur många bakterier i det finns efter x din. Så det här är exponential. Det ser ut så här. I är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. Så har vi c. Det är 1000 från början. Multiplicerar med a. Den ökar med 80% upphöjt till x. C. Ange en ekvation som ger svar på frågan efter hur många dygn är antalet bakterier 20 000. Ja. Det betyder att i är 20 000, så har vi 1000. Multiplicerar vi 1,8 och upphöjt till x är lika med 20 000. Så. Vill ni lösa den ekvationen så ni måste göra den genom prövning. Det finns ett annat sätt att göra det, men det ingår inte i kursen just nu. Upphöjt till. Vi tar 10. Så ser ni att det är redan 357. Så det går inte. Om vi tar 5 då. 5, inte 15. 5. Det är 18 000. Vi tar 6. 6. Och det är 34 000 redan. Så det är mellan 5 och 6 i alla fall. Dyn. Okej. Det finns ett annat sätt att göra den. Om ni går till graf där. Så skriver vi den som finns i den. 100. 1000 multiplicerar 1,8. Upphöjt till x. Den här tar vi bort. Så. Sen draw. Ser ni inte den? Exit. Varför det? Aha. Multiplicera med. Jag tog punkt. Ser ut sådär. Så. Vill ni veta när är det 20 000 så kan ni väl prova Gesol F6 och sen vi skulle räkna I-kall ju. Nej, X-kall. F2. Så vi skulle skriva 20 000 där. Och det skulle vara 5,09. Och det hade vi rätt ju. Och det ska vara mellan 5 eller och 6. Man kan testa sig på 5,1 din till exempel. Det finns ett annat sätt att göra. Räkna den. Och så skriver ni på andra 20 000 där. Så. Sen draw. Det syns inte 20 000 där. Var är det? Auto. Där är det. Så ser ni den. Så kan man säga så här. Gesol. Och sen intersection F5 igen. Så ser ni att det är också exakt samma. Så det finns olika sätt att räkna den här. Men det finns ännu mer. Ett sätt att räkna den. Alltså logaritmen. Men ni får ta den i matte 2b.